Okej, så du säger att du vill starta en YouTube-kanal? Ja. Varför det? För att det är kul. Är det kul? Jag har sett dig göra det, pappa. Har du sett mig? Ja. Vart då? Typ på TV när du filmar. Ja, på körkortssidan.se. Mm. Har en kanal varit det där. Mm. Och du vill göra en egen kanal. Ja. Men då var det inte... Men alltså med familjen. Med familjen? Ska vi göra en familjevete-kanal? Mm. Julie! Vill du också att det startar en YouTube? Nej, vill du att vi gör lite videos och... Vilken video? Nej, men vill du att vi lägger upp filmer på YouTube? Ja, där. Ja, lite som de också. Det är jättekul att de har hållit på så. Det är Swedish with the family. Vi är svensk with the family också, men vi får göra det lite för annorlunda. Mm. Vi gör det, okej? Okay? Kabam. Ska man glassen? Ja. Ja, det är så. Men vi får inte faktiskt, han är stor. Jo, men han får också. Ska du ha vänster eller? Kom igen. Oj, inte på pappa. Ja, jag förstår det. Inte så fort då. Du måste ha fart för att ha balans. Pappa. Kristan, du har redan lärt dig att cykla, va? Typ 3 år sedan. DVD. Vet du vad DVD betyder? Vad sa du? DVD. Ja, det vet du. Det vet du. Okej. Okay. Vi fortsätter vid den här skogsfärden. Ni ska ju vet du, rida vet du, snart. Eller hur? Visst han? Ja. Där är du. Tjena. Ja, och vi ska åka till, vad heter det? Tekniska museet. Mm. Vi höjde ner söden på minst en cykel också. Okej. Okay. Linda, du fick en jättegod vet du, frukost vet du, med, vet du, morse, va? Och då hårdmacka och svart kaffe. Mamma! Ja? Tror att den där vete cykeln är lite för liten för dig, älskling? Mm. Mamma, jag åkte jättefort. Gjorde du? Ja. Bra jobbat, älskling. Snyggt. Jan, ge mig den här. Aha. Då lägger mig hängen. Ja. Minstan, vill du ge mig en femma? Ja. Vill du ge mig en femma? Ja. Vill du ge mig en femma? Ja. Så. Vänta, en hårdare. Sådär ja, där satt den. Vilken då? Vart är vi någonstans? Wow. Vet du vart vi är någonstans? På ett museum, jag vet inte vad det heter. Vad heter museet? Oj. Och där var ett ganska stort vet du, däck va? Gud. Shit, vad fred. Vad är det här? Oj. Kristan. Kolla flygplanet uppe där. Kolla där. Kolla flygplan.
Var det mörkt hörni? Hade ni kul här? Ja. Ja, Julie? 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 Vi har köpt klubba. Har ni det? Julie, hade du kul här? Nej. Inte? Aha, vad tråkigt då. Ja. Och det är tutti frutti smak på klubban. Okej, gud vad sen det. Nu fan, ni ska ju egentligen gå och sova nu. Klockan är 7:30. Vem bryr sig? Vem bryr sig? Jaha, ja. Jaha, är det lite mer lek här? Ja.